Då är det dags för ett nytt avsnitt av LaxTon tillbaka. Mm. Och vart tar vi vägen den här gången? Vi åker till Ancient Ram Inn. Mm. Vi har ju varit där, hur många gånger har vi varit där? Fem gånger. Fem gånger, både i spökjaktserien och även då i, ja, men med vår egen produktion. Absolut, absolut. Så att, ja, men riktigt kul att få vara tillbaka en gång till tillsammans med er. Och som vanligt så svarar vi på era kommentarer, kolla vad ni har skrivit i tidskoder. Så fortsätt gärna med det, skriv vad ni ser, vi kanske har missat någonting. Mm. Det är ju mycket möjligt, men det är ju så här, när man klipper ihop det, så vi har berättat om det förut, vi sitter väldigt fokuserade på just den där grejen som hände, vad hände här? Det är något som händer i bakgrunden som man inte kanske tänker på. Man har missat. Det kan också vara grejer man har missat när man kanske har en övergång till när man går till ett rum. Ni ser någonting. Och det är mycket saker som dyker upp. Men det är det som är så intressant med de här utredningarna. Ni ser allt. Mm. Även under livespökjakten när vi gör ser ni saker som är otroligt bra. Så vi kan gå tillbaka någon gång och kanske kolla på det också. Exakt. Mm. Det var inte länge sedan vi var i Ancient Ravine och körde den här direktsända spökjakten med Jocke, Jonna och Vilma. Mm. Och den finns ju som vanligt att titta på laxton.se eller spookjakter.se. Och fortsätt som sagt gärna kommentera på alla kommande utredningar. Nu finns det ju ute till exempel McIntervilla. McIntervilla, jajamän. Hittar ni någonting, ser någonting ni funderar på, skriv en tidskod så kanske just din kommentar kommer med. Mm. Vad säger du? Ska vi dyka in i den första tidskoden? Det gör vi. Yes. Vi hoppar in den. Och då är det en som heter Frosse 69. Bra namn, Frosse där. vem är det som snyftar vid 26-28? Okej. Okay. Då får vi nog ta på lite lurar också. Yep. Så vi hör om det är någon som snyftar 26-28. Ska vi se, först och främst, vart är vi? Vi är... Är det där uppe på... Är det häxans rum här? The Witch's Room, ja, precis. Witch's room. På andra våningen. Ska vi ta en liten referens så var det så här det såg ut när vi var där också vid spökjakt. Det här Johanna sätter sig och känns som att hon sätter sig i någons famn. Just det. Och när vi var där nu sist var det inte så här. Nej. Det var det två sängar här, va? Det är exakt, om man blir rätt om lite grann här. Ja. Det här är ju, om man tar övervåningen, det är ju två rum som är väldigt aktiva. Det är The Witch's Room och The Bishop Room. Mm. Det var ju också här när vi var med säsong 6 spökjakt där Pierre kände av att någon stod och vi tog SLS-kameran och vi fick en uppmappning att precis. Någon stod där. Och Johanna som sa kände som att man satte sig på någon. Precis. Men 26-28, ska vi se om vi hör någon som snyftar. Vi drar igång och så kollar vi. Did you die on this ground? Did you die? Där hörde jag en snyftning. Ja, eller en inandning kanske. En inandning är det. Jag vet redan vem det är. Jaha. Ja. Ska vi titta på, lyssna på det en gång till? Ni kan väl skriva i kommentarerna, vem tror ni att det är först? Ni får er på ett par sekunder för att se, ja. Vem kan det vara som låter sådär? Vi som är där, det är ju du, jag, ja. Och vem är det som filmar? Johan. Då ska vi se, spela en gång till. Did you die outside? Tror ni igen dig själv? Ja, jag är den skyldiga. Ja, du är den skyldiga. Trodde ni att det var jag? Kanske ja. Ni hade rätt där. Jag spolar tillbaka lite. Jag hör också att det är jag. Här är Tony. Och nu tar Tony en inandning här. Där. Så det är Tonys inandning. Det är ju det. Jag hör också det. Jajamän. Ja. Men det var ju bra att man ändå observerade att ni ändå på något vis hörde det. För det är ju ändå, jag vrider ändå bort mig, men man känner igen sig själv. Och det är ju lite så då när man kanske är lite halvförkylt. Ja. Så kan det låta men sådär. Oftast är det så här, lyssna på när vi ska börja prata. Vi klipper inte bort den sån här. Eller vi tar inte bort den här, du vet, inandning. Djupa inandning. När man ska börja prata. Precis. Kanske. Och den finns med när vi gör det. För nu är det så här, den myggan jag har ligger jag på en egen kanal. Så egentligen skulle vi kunna göra ett experiment egentligen så alla förstår också att om jag stänger av min mygga, kan vi stänga av myggan på mig, Johan? Så ska vi se, nu finns inte min mygga, men jag hörs i din. Så lyssna på mitt nu. Den hör du fortfarande. Mm. Och när jag pratar så blir det lite tydligare. Då läcker du in i min. Exakt. Så nära. Men går jag bort och ställer mig 2 meter bort, ja. Då går inte du in i min. Nej. Du kan slå på min mygga igen, Johan. Och då blir det ju lite annorlunda. Ja, men det är ett bra experiment. Så ser ni lite grann hur det funkar och hur man kan också läka in i varandras mickar också. Ja, för det som händer är ju, vi ligger nu på varsin kanal.
in i vårt ljudbord vi har. Men vi står väldigt nära varandra så vi läker in i varandras myggor. Så när vi spelar in spökjakt, eller våran egen spökjakt, då ligger du och jag på samma kanal. Så om du går bort 5 meter så kommer du läka in i mitt ljud. Så vårat ljud går ihop tillsammans in i kameran. Just det. Så går du undan och tror att du inte du ska höras, så kommer du ändå höras. Om jag så länge myggen är på. Då hörs den ändå. Eller en... eller en den är inte den har ju aldrig hänt. Nej, tyvärr. Och tur är kanske det då. Så funkar också. Men det är det vi försöker under spökjakt. Vi försöker under våra egna nu att ligga på egna kanaler hela tiden. För att inte störa. För att inte läka in och göra fel missvisande resultat. Kommer jag på bara för att du säger. Jag tänker när vi gör de här spökjaktinspelningarna för Discovery eller på Maxom där nu. Ja. Jag tänker, tänk vad mycket ljudtekniken får höra. Ja. Man kanske går på toaletten. Jajamän. Vi har på oss alla myggor. Jajamän. Man skulle kunna göra en egen serie av alla ljud. Så behind the scenes toalettversion. Nej, men så här är det. Vi har ju myggor som sitter på oss hela tiden och de stänger inte vi av. Utan det är ljudtekniken som säger att de här ska vara på tills vi spelat in och så stänger den av. Så går du på toaletten och tänker, nej, jag måste få vara själv. Då stänger du faktiskt av den. Mm. Men det är inte alla som gör det. Det är inte alla som gör det. De måste nog ha fått höra väldigt mycket roliga saker. Kanske sitter någon ljudtekniker där ute som vill dela med sig av någonting man har faktiskt fått höra på någon inspelning. Absolut, ja. Och det, jag kan bara säga det också. Tittar man hur det var i början när vi körde, då hade vi en shotgun mic. Och shotgun mic, det är en mic du placerar uppe på kameran som är framåtriktad. Så vrider jag den så ska den ta Tony mer än den tar mig, till exempel, om jag riktar den på Tony. Och det här gör ju också sitt. Men den tar in allt ljud. Hela rummet. Hela rummet. Mm. Mm. Så ja. Det är lite hur våra myggor och mickar funkar. Exakt. Men första, det var jag skyldig till. Det är din inandning. Mm. Ska vi rulla nästa tidskål får vi se. Yep. Ilana, står det Iliana Queen Knight. Ja. Oh, det är också coolt namn. Mm. 37-17 hörs en inandning. Kanske någon av teamen, men låter som en kvinna. Okej. Okay. Mm. Mm. Där hade vi ju ingen kvinna med. Nej. Eller hur? Nej. Då får vi se. Vi tar och kikar på den. Vad hade vi? 37-17. Ja, och vi är... Nu är vi i Bishop Room. Vi och här har... är en av dockorna här nere som ni ser. Exakt. Det är en av dem som är på museet. Den här dockan finns också. En killen, han står ju nere i den här ladan. Just det. Där de säger att det är Tommy Poltergeist den här. Men vi tar och lyssnar på den här får vi se. Ingenting här inne. Prova att gå mot dörröppningen av det. Om det är någon som står där. För paraskopen är låst. Ja. Vi ser statiskt fält rakt ner där. Är det någon här utanför? Vem tror ni att det är? Skriv i kommentarerna. Vem tror ni att det här var? Ja. Vi behöver inte spola tillbaka den. Det är exakt samma inandning. Det är samma. Alltså jag måste vara lite små krasslig tror jag. Ja, det är ju det här att det är precis som vi pratade om innan. Tony gör en inandning. Mm. Vi gör en förflyttning. Det knarrar i golven. Men det, är det, var inte, det var inte ett norrländskt ja då? Det, ja, du kanske svarar någon som frågar något. Men... Nej. Nej, men det var Tony igen. Ja. Och det var ingen kvinna. Det var det inte. Nej, de inandningarna är jättesvåra och det är lätt att misstolka dem. Och det är ju ingenting som vi kan göra tyvärr. Vi måste ju också andas, vi måste vara snoriga och vi måste vara hostiga. Ja. Och det är många, vi har gjort lives där vi har varit väldigt, väldigt, väldigt krassliga framme i gården. Vi spelar in, jag är jättesjuk, förkyld, feber. Mm. Vi har ju lovat att göra dem, då gör vi dem. Det spelar ingen roll utan vi kör på. Men det kanske låter lite roligt. Det snurvlas och hostas. Och. Mm. Men så blir det. Men återigen, den här var inte heller något paranormalt. Nej, det är din inandning. Det är jag som är skyldig igen. Och jag hoppas inte att det är någon fler på mig. Det verkar som två det är du som två. De har reagerat mest på din inandning. Ja. Ja. Okej, vi rullar den tredje kommentaren. Mm. Då är det Grilljanne. VP4QW. Alltså, vilka coola namn alla har. Ja. Grilljanne. Ja. Han är mästare på grillen säkert. Ja, säkert. Då ska vi se. 54-30 ser ut som ett ljusfenomen bakom er i hallen. Mm. 54-30. Ska vi kolla på det också? Då kikar vi på det. Bakom. Dunk, hörde jag. Konstigheten, ingenting. Tänk på det. Kommunikation, spirit box, ghost box, portal. Om du ser det. Väl. Ja, alltså det är lite grann mellan alltså på soffan där, men det är även uppe i hörnet där vi sitter nu just i den pratrutan. Ja, precis. Så vi byter precis location på oss och så kan vi spola tillbaka lite grann så ser man att det är något
Det är något svart så där. Eller något vitt, förlåt. Och det ändras även här på bilden. Plus att du kastar en skugga. Ja. Så egentligen det är tre saker som händer. Niklas, vi har ett IR-ljus här som skickas iväg, en kamera som står. Träffar Niklas som i sin tur då kastar en skugga bakom, snett bakom, alltså vid soffan kan man säga. Man ser Niklas rör på sig också så att det är lite mer mörkare som är där. Men vi har också ett ljus för mig uppe i höger hörn som passerar väldigt snabbt. Mm. Vi spolar tillbaka lite grann, ska ni säga här. Jag drar tillbaka lite grann när vi byter vinkel. Här står Johan. Så min arm åker upp. Här står Johan med ett IR-ljus också. Ja. Det här IR-ljuset vi ser här, det är från den kameran som står här. Det är övervakningskameran som slänger en skugga av mig där. Mm. Det är mitt huvud här bakom också. Sen om man går till nästa vinkel. Här. Då är det övervakningen och Johan står här borta. Då kastar Johan fortfarande här. Sen när jag höjer armen. Du ser allting. Mm. Så vi har en skugga som vi får rakt framifrån. Precis på mig så. Och så får vi en skugga kastad från det hållet. För att det är två ljuspunkter. Mm. Helt enkelt. Hade vi haft en kamera till här. Då hade vi haft en skugga här också. Ja. Det är det vi har pratat om det innan. Mm. I Lacton tillbaka. Just att det här när vi har IR-ljus. Vi filmar i mörker. Och ofta sitter vi ju som vi sitter nu. Och övervakningskamerorna har ju mycket IR-ljus. Mm. För att de ska kunna filma just i mörker. Men det kommer ju också med en liten bieffekt att det blir ju skuggor som kastas beroende på om det är någonting som står framför. Å andra sidan så är det så att om ingenting står framför så fångar man också allting eventuellt som rör sig. Mm. Så det är ju faktiskt lite både och det. Ja, vi måste alltid ha ljus, tyvärr. Det är ju alltid så. När du gör en spökjakt så finns det alltid ett ljus. Antingen ett IR-ljus eller ett vanligt ljus. För annars får vi ingen bild. Nej. Vi måste ha det. Och det gäller alla kameror, tyvärr. Så är det så. Nu när vi kör våra så vill vi ha ett vanligt ljus. Vanligt ljus så ser alla skuggorna direkt och kunna läsa av dem och säga okej, jag tyckte jag såg en skugga. Okej, lyft på armen. Ah, det är Viktor, det är din lampa här. Men i en IR-kamera, då ser du aldrig skuggorna. För skuggan blir ju osynlig för ögat för du ser inte det här ljuset. Mm. Så då kan det bli lätt att det blir det här misstolkningen tyvärr när man kör mycket IR-ljus. Eller ett IR-ljus och så är en person... Så jag kan bara ta ett exempel. Om en person står bakom han som filmar och kastar ett IR-ljus. Då kastar han en skugga från filmaren. Mm. Och om filmaren kliar sig i örat så blir en skugga längre bort. Och när man tittar på det efteråt tänker man, vänta nu, vad är det där? Det är lite så man måste tänka hela tiden. Att allt ljus är alltid framför. Vi står ganska rätt här, men det är lätt att det blir misstolkningar i skuggorna på grund av att det är två ljus här också. Mm. Och du nämnde ju också det, vi har ju idag en lampa med vanligt ljus och det är också för att ni ska kunna se instrumenten bättre med lamporna. För att det blir också de man filmar med i Night Vision, att de försvinner ju färgerna. Mm. Man ser kan vi gå tydligt. Tillbaka till det klippet Johan bara lite snabbt där, när ni säger vi har instrument. Kameran dog nämligen. Tonys kamera dog. Va? Den bara stängde av sig. Spännande. Ja, det får rulla på här. Man vet ju aldrig vad som händer. Och det som är ni där då? I kameran? Ja, ja. Alla ställen kommer vi. Den här kameran. Den lyser gult när du börjar ladda. Det är ju typiskt att det händer min kamera här nu. Och nu vi pratar om Ancient Dramin också när vi har varit där. Det är spännande för alla ligger på ladd nämligen med ström och allting för att det inte ska hända. Allt funkar. Det är något varje vajsing. Hur fan är det möjligt? Intressant med tanke på att vi ändå har varit i Ancient Dramin. Och det som har kopplat till mig. Och så är det min kamera som dör. Det kan vi ändå ha. Det såg ut som en rök kom upp mellan oss. Såg du det? Nej. Det här är jätteskumt. Jag vet inte vad som hände här. Men... Det blir iskall på min vad. Ja, det här. Nu pratar vi med dig. Ja. Så när vi håller på att spela in Laxon tillbaka och det som händer nu är att min kamera slutar funka. Byter kabel? Alltså, vad är det med det här rummet och kablar, undrar jag nu? Vad är det med den här mannen och Agent Dramin? Ja, men det jag tänker. Nej, nu börjar jag mycket. Jag tänker också att det ser ut som att någonting kom upp emellan oss här, Nicke, som en lilla rök. Vi får se om det där var, eller om jag såg i synet där. Men jag känner att det blev alldeles kallt på benet när jag står också. Vi får se. Jag ska göra en annan. Vad var det röken kom? Ja, men som emellan. Jag vet inte om det var, eller om det var bara någon form av ljus för mig som såg ut som en rök. Men det var som någonting kom emellan här. Men jag tyckte det var alldeles iskallt på vaden.
Vi ser här nu då. Nu testar vi igen kameran. Ska vi se. Bara min. Och nu funkar det igen. Jättekonstigt. Ja. Och så, du vet ju hur du zoomar in, Niklas, att jag gör det. Jag zoomar in det, Tony. Okej, då provar vi igen här då. Det kanske är en annan vinkel, men någonting händer ju helt såklart när vi pratar om Ancient Ramin. Ja, men det konstiga är att det är min kamera. Jag tänker lite grann av det som hände under Ancient Ramin, att jag fick med mig någonting där och jag fick huvudvärk och allt det som hände. Och jag tyckte jag såg någonting som dyker upp mellan oss, kan vara mitt öga som spelar splatter också. Men just det är min kamera som, som den kameran som tittar in just nu, att den slutar funka. Ja, det är och inte din, och de andra rullar på som vanligt. Mm. Så att, ja, jag tycker vi fortsätter utan att fastna i det här, men det är intressant att det händer här på. Skulle vi kolla på någonting var det, va? Eller hade du vill kolla klart nu? Vi kollade kanske klart. Vi du vill ju, hoppa tillbaka vi lite. Vi vill hoppa tillbaka Johan där bara till det klippet här. Du ser här, om man tittar på det här klippet vi har här, så har vi instrument igång. Ser du att vi har lampor som är, vi har ju en flux som ligger och pulserar här. Men vi kan inte säga vilken färg det är. Nej. Du vet vilken färg det är. Så i ditt huvud vet du att den är blå. Ja. Men det är inte rättvist. Du vet att det är en färg på den här. Vet du vad det är för färg på den här? Den är röd tror jag. Den är röd. Ja. Men den här går igång. Kan du säga vilka färger som går igång? Nej, det ser vi inte. Det ser vi ju tyvärr inte. Och det här är tack vare night vision. Vi kan aldrig se att, och kolla den lyser blått där borta. Så vänder kameran med night vision dit. Den lyser sen i. Mm. Men ni ser aldrig färgen. Det är därför vi kör nu. Med en liten lampa, lite ljus och bättre kamera som kan gå ner i ISO. Jobba lite lägre ner med den här mörkerbilden om man säger så. Och det är ju när Victor kör med sin kamera. Precis. Ja, spännande hörni. Mm. Nu tar vi nästa klipp. Yep. Får vi se. Det var jag va? Yes. Divine Dreams 778. Kolla 1.20.21, alltså 1 timme och 20 minuter och 20 sekunder. Wow. Jag såg en skugga som liknade ett ljusfenomen. Den flög upp i högra uppe hörnet, helt otroligt. Den flög upp i högra hörnet. Så vi har här, det vi ser nu är ju vi inne i ladan. Ladan, ja. Så här såg det ju inte ut då heller, nej. Nu när vi var sist. Här ser vi också dockan Tom. I bild. Precis, han står ju här. Och han finns ju också här på museet. Just det. Och kring den här mannen, höll jag på att säga, den här dockan. Så precis mellan han och tjejdockan finns en tavla du håller i dem. Den har vridits här på museet. Vi har det, så man kan titta på klippet här på museet när man kommer förbi. Jag tror vi har sagt ut det lite grann också. Här börjar man se lite grann att det är rött. Men det är ofta så visar sig inte färgerna riktigt rätt. Nej. Som ni ser framför så är det en övervakningskamera. Det är därför det är så starkt där. IR-ljuset ligger maxat på den här. Får se om det är något som händer med den här. Jag tror det är en PRP kanske, eller PEA, och jag kommer inte ihåg om det är en Hello Welcome här kanske eller någonting. Mm. Men vi kollar, uppe i högra hörnet här uppe då. Ja. En 2021 va? Ja. Fy fan, vilket obehag. Står en docka framför oss där. Kan du få den att vrida på huvudet? Där va. Precis, som åker rakt uppe. Spola tillbaka. Man ser det. Dels ser man en skugga då, som rör sig. Det är någon av oss som kastar. Återigen den här med IR-ljus som kastas. Och sen är det något som åker rakt upp. Och det blir, då pratar om ljusfenomen. En del säger orber också, självklart. Och vi är ganska försiktiga och restriktiva att kalla den orb. Med tanke på att vi vill gärna ha att någonting händer kring instrumentet. Eller att vi reagerar. Eller form och färg på den här orben. För att kunna säga att det är en orb. Precis. Här tycker väl jag att det inte är det. Utan det här är snarare dammpartiklar som reflekteras på linsen i ljuset. Som då kastar en liten, precis. Ja, ett litet ljus för mig om du får kalla det för det. Och här har vi också som sagt, vi har skuggorna. Det, jag tror det är du och Lenny här inne nu. Mm. Och hade den här till exempel varit framför Hello Welcome, det här ljusfenomenet. Så med lite, vad heter det? Densitet, så kanske den hade gått igång Hello Welcome, då hade det varit väldigt, väldigt intressant. Mm. Eller att vi ser reagera på någonting, eller att någonting bakom flyttar på sig i samband med den förflyttar sig. Men det hade också varit coolt om den hade åkt upp så stannat här och dragit vi åkt på den här och den här hade reagerat. Exakt. Eller åkt och tippat dockan. Ja. Ja, men det är ofta det vi vill ha när vi pratar just orber, alltså riktiga orber som gör någonting mer med oss eller instrumenten eller med omgivningen. Och att man att det inte bara är, vi pratar ofta om två komponenter, att vi har två saker som händer i samma. Helst tre. Ännu bättre. Ju fler desto bättre. Ja. Och vi har ju några sådana klipp där det faktiskt instrument går igång eller att någon av oss reagerar. Mm. Vi har ju när vi är i
Kronovalls vinslott till exempel, så är det ju faktiskt ett ljusfenomen som går rakt passerar mig. Jag följer med blicken då, fast jag ser ju inte det med blotta ögat, men jag reagerar och känner den. Precis, nu, vi var ju också i slottet där när Rempodde går igång i hallen. Herringeslott. Och vi har EMF-mätaren som visar vid tröskeln. Den här går ju rakt igenom, först genom förbi EMF-mätaren. Den visar att det finns elektromagnetiskt fält i den här, och sen träffar den Rempodden och då går den igång. Exakt. Jättehäftigt. Ja, vi säger tack till dig som skickade in, men som sagt, det är också, det här klassar vi som en dammpartikel som passerar. Tyvärr. Ska vi ta den, det är den sista nu då? Då är det Kunge NXV1 och då står det 12142, skaka dockan eller se i syne. 12142, då kollar vi på det. Ska vi se vart vi står, vi är, vi drar igång här. Vi är kvar ute i ladan. Ja. Ska vi se när vi vänder sig om. Okej, okay. Ta oss upp våningen då. Ja, jag ser vad det är. Där ser jag också. Ja. Vi pausar, jag kan spola tillbaka så kan vi spela upp det en gång till. Du ser inte synet, det ser ut som att det skakar. Och vill du förklara? Ja, men man hör också att det är en rörelse, vi börjar gå därifrån. Vilket gör att, och det här har vi en kamera på stativ som står. Och någon, antingen jag eller den, kommer åt ett av benen troligtvis då. Jag vet exakt hur det går till. Ja. Det är att vi har ett bord som står här. Du vet att när du kommer in i den här ladan så är det en träplatå du står på. Ja. Med gamla brädor. Så allting sviktar. Och på bordet här står ju vår kamera. Så när du går här så rör sig övervakningskameran. Och kliver av ganska hastigt. Då åker brädan upp och då får den här vibrationen. Vi tittar på den en gång till. Våning då. Kliver av. Kommer vi upp till... Då blir det att hela stativet gör så här. Så det är kameran som skakar och inte dockan. Nej, man ser nästan att hela rummet skakar upp och så lite grann. Men det är bra även att observera där. Kunde ju varit någonting. Det hade varit coolt om vi hade, om nu dockan faktiskt, om den bara hade börjat skaka. För många pratar ju om de med dockorna på museet. Och vissa pratar ju om att han faktiskt står med ögonen och att han rör sin mun här på museet. Så att det är intressant att det var just det klippet kring den här dockan också. Ja, nej, det är som sagt, det är Ancient Ramin. Vi har varit där, vi vet vad vi har stött på. Sist du var där så stötte du på en kvinna som verkligen följde med oss hela tiden. Vill man veta mer om det så finns det ju våra live därifrån. Där ser man verkligen när Tony har kontakt när vi är på Queen Masonic Temple. Du ställer lite frågor och PNB spelar på kommando. Verkligen. Ja. Sjukt, sjukt spännande. Och är det så att ni vill se hela utredningen från Ancient Ramin så finns ju den på vår YouTube-kanal. Den länkas ju alltid efter kommer det här. Kommer slutet här. Och vill ni se den direkt sända spökjakten som vi bara gjorde för någon vecka sedan, då kan man gå in på laxton.se eller spookjakten.se. Yes. Så får ni se vad som händer där. Superspännande att få se det här. Och tack för alla fina kommentarer kring det här konceptet. Och att ni fortsätter som sagt kommentera på kommande utredningar på tidskoder. Så kanske just din kommentar kommer med. Och glöm nu inte, prenumerera, gilla och kommentera på kanalen för fler sådana här videos. Det låter jättebra. Ja, så syns vi nästa gång i Laxton tillbaka.